Du känner för det. Tryck fingret på mig där. Nu behöver jag istället köpa på tid för att ni andra har klarat det. Nej, det är sant. Det är stressen som är farlig. Säg så här. Jag menar din förbannade kul jävel. Säg, sluta. Bra. Och rull. Inlevelsen så oerhört. Vilken kille. Kämpa mot klockan. Och en kepp. Nej. Kom igen då, ska du klara. Jag vill också klara det innan tiden. Nej. Nej men vad fan. Och den stack iväg också. Åh, vad inte skönt om fötterna. Mm. Vi går upp på berget snart. Ja, det tycker jag. Ta med lite sprit. Är du med? Ja. Okej, nu har du typ 1 millisekund kvar. Nästan. 1 millisekund till. Fan! Det är helt otroligt. Ja! Hur känns det, Oskar?